Kära vänner, pressens lilla kråka skulle ut åka. Ingen hade den som körde. En slank den dit och en slank den dit och en slank den ner i diket, minsann. Ja, det handlar om medveten, undermedveten eller omedveten för mänskligheten. Det är den största frågan vi står inför idag. Och ja, någon sitter här bredvid mig till höger. Jag gör det, ja. Ja. Ja, då blir det lite fröjd och gammal. Då blir det fröjd och gammal. Till mångas besvikelse, men till en del glädje också. Så. Ja, vi skriver den 25/8/2021. En fantastisk dag. Då är det dags för ett riktigt onsdagsmys. Ta-da! Ja. Som vanligt, det största tack. Mm. Vi har kvittenser på att det här går väldigt bra, faktiskt. Och till och med så bra så att det anses i det här landet vara väldigt, ja, vad ska man säga, framstående eller framträdande roll, helt enkelt så. Och man ska inte titta så mycket på de här algoritmernas utvisande och sådär, för det är ju vad det är då. Och vi har, ja, vad ska vi säga, vi har rätt så starka kvitton nu på att det här går bra mycket bättre än vad siffrorna gör gällande, alltså. Och man blir nästan lite förundrad, du vet om det. Ja. Ja, men de verkar ha koll på siffror som inte ens har själva har riktigt koll på, faktiskt. Nej, det är fantastiskt, men lite intressant. Ja, ja, men det är ju kul när folk är intresserade. Mm. Ja, det är ju mycket som händer här, och det är klart att de politiska partierna i det här landet börjar dra öronen åt sig duktiga tag, skulle jag vilja säga, va? Ja, det verkar fan stå förändringar inför dörren. Helt det är väl lite så. Ja. Mm. Och det är väl inte nödvändigtvis så att, vi har ju sagt det återkommande då, att Rosenbad är vad det är, men vi kan inte liksom svära på att precis alla är totalt Stockholmsbyråkratiska. Det kan vi inte, det vet inte vi på det viset, men samtidigt kan man ju säga så här, att det läggs förmodligen inte så mycket krut på det som ändå inte kan bli någonting, om man säger som så. Så är det ju också. Men samtidigt, i och med att det är en lång planering och här i H, så det är väl inte helt omöjligt att ha försökt krattas lite i de partierna också. Sådär. Det kan ju vara så, men det hjälper egentligen inte så mycket heller, för att det är ändå så att på något vis så måste vi bort ifrån den här, så att säga, polariseringskulissen, eller då den politiska kulissen, vänster-höger kulissen. Alltså. Det är ju det, och det är ju inget paradigm egentligen, det är ju liksom, vad ska man säga, det är ju en ren verkstad eller verktygslåda för då den djupa staten egentligen. Ja. Och det kan man väl se ungefär utifrån den kritik som har riktats mot de finansiella intressen som ligger bakom och styr allting, skulle man kunna säga. Ja. Om man vill. Men det är helt enkelt svårt att se hur något politiskt system ska kunna överleva när folk har förstått liksom i grunden att ekonomin styr ju, för fan. Ja, så är det ju. Mm. Som sagt, tack för att ni hänger på i det här folkbildningsprojektet och gör det ni gör. Det har aldrig gått bättre, och förmodligen så går det inte bättre någon annanstans på hela planeten just nu. Det går kanske snabbare i till exempel USA, fast det är ju på en rätt så mycket lägre nivå. Och vi kan liksom inte hålla på med att tro att det här valutafinansiella systemet har en långsiktig hållbarhetsfunktion, för det har vi klarat ut för rätt så decennier sedan, skulle vi kunna säga. Det är intellektuellt dött, stendött. Ja, precis. Så är det ju. Och ja, det är ju ett antal sådana här grundbultar, eller vad jag ska kalla dem för, som vi har sagt, måste ske då. Och en av dem är då situationen nere i Mellanöstern, och den här historien som finns bakom det. Det har vi, sa jag att vi tackade för. Jag kommer av med det hela tiden, tror jag. Vi skulle tacka för allt ni gör och inte vika ut. Och så här, tack för att ni hänger på och sprider det här. Ja, precis. För spridning, för bidrag, för allt. Alltså, för att ni finns. Vi är så glada för att det här blir som det blir. Va? Och vi kommer ju ge oss ut på en liten tour här, va? Mm. I övermorgon.
Och sen så åker vi runt på ett antal ställen. Och vi har satt upp en sån här liten turnéplan då. Och den finns på våra sidor då. Och vi har då en avslutningsföreläsning då i Malmö. Mm. Och vi ber er titta på den här turnéplanen så ser ni. Och det här kommer att bli jättebra helt enkelt. Och efterfrågan på den här typen av upplysning nu är större än vad den någonsin har varit tidigare. Ja, den var större än man... Så är och det. Igen, tack för det. Tack för det, ja precis. Det, alltså, ja, det, det är ett problem, men det är angen en problem. Ja, det är inte som för många år sedan. Nej. När vi hade föreläsning i Umeå till exempel. Va? Ja, vi hade en annan sån i Oskarshamn. Det var ett annat sånt tillfälle. Ja. Men de var bra på sitt sätt. Ja, ja, de behövdes men det, också. Men det var inte mycket folk där. Nej, det kan man inte säga. Det var det inte, men det var ändå bra. Nej. Men vi hoppar ner i Mellanöstern i alla fall och konstaterar att Egypten stänger gränsen till Gaza när det gäller den delen, så att säga, det strategiska låset för naturresursflöden. Så är det ju situationen som den är, och det har ju vi sagt i rätt länge nu i alla fall, att det är några saker som ska inträffa. Det är EU, det är NATO och det är den här situationen för Israel som i sin nuvarande form, det kommer liksom inte att fortsätta så där väldigt länge till, kan vi säga. Och när man från Egyptens sida stänger gränsen till Gaza för att minska risken för destabiliseringsåtgärder eller insatser från den djupa statens sida, så kan vi nog se det som ett kvitto på att någonting håller på att hända i mer praktisk form. Och jag vet inte, när man gör en analys på SVT och Löfvens efterträdare riskerar att kastas rakt in i en ny regeringskris, och det är den eminente kännaren och analytikern Mats Knutsson, en stor favorit faktiskt. Ja, precis. Ja. Hans analyser missar man inte. Men det är ju som det är bara. Och den här delen av världen som motverkar den djupa staten då, de har liksom inte missat situationen i Sverige med det politiska etablissemanget och det svenska rättssystemet. Det är liksom inte någonting som har gått spårlöst förbi under radarn, utan det har de jättebra koll på, skulle jag vilja påstå. Och sett till hur det här spelar ut sig nu geopolitiskt och vilka, så att säga, signaler som kommer ur ett opinionsbildningsperspektiv, så är det svårt nu, alltså riktigt svårt, att liksom värja sig från intrycket att de har fan tänkt till alltså. Mm. Så. Det ser mindre och mindre slumpbortat. Det gör ju det alltså. Och det är det här vanliga, ju större vidd man har på betraktelseperspektivet, desto bättre bedömning gör man ju, så att säga, av vad är det här egentligen för opinionsbildningsklimat det här, och ju mer man förstår och vet, ja alltså ju större perspektiv, alltså har du tillräckligt stort perspektiv, då kan man säga liksom att talibanerna tog över Afghanistan och Stefan Löfven avgick, men det hänger inte ihop, inte det minsta. Kom igen. Ja, och varför hänger det ihop, och det går vi in på återkommande i de här mysen, och häpnadsväckande nog så kommer det bli så även idag. Ja. Och ja, men vi travar väl på lite då i sakta mak. Vi sparade ju en del mums till det här myset då från senast. Det var ju långt så det räckte ändå. Och, men du hade det inte kvar. Ja. Men dessutom timme till kanske inte hade varit så bra. Ja. Vi var ju lite inne på det här med Stella Polaris, och därför har vi den ingressbilden då, eller omslagsbilden på det här myset idag. Och det här med Stella Polaris, det är ju en fantastisk historia på det viset att det gick klart. Men varför det gick klart, det är inte riktigt lika smickrande, kan man väl säga så här. Och om man lägger upp det här på tidsaxlar, hur det här ligger till, så finns det ju en massa underliga saker i det här. Och varför Washingtonförhandlingarna slutade som de gjorde, och Bosch-affären då i det här, det hade sina skäl och inga annat. Det är helt jävla säkert faktiskt. Och det var väl så att det med en till visshet gränsande sannolikhet var på det viset att det delades ut en del oemotståndliga erbjudanden i samband med den här handeln då med informationen från Stella Polaris. Det får man vara lite
trög om man inte ja, det var själva vitsen. Det var, själva, det var liksom själva poängen. Ja. Va? Och där finns ju de här, då herr Ternberg och hela det militärindustriella komplexet, underrättelsetjänstkollektivet och de grejer som vi har benämnt och eller, talat om i den här föreläsningen om framväxten av de här, av vad vi nu ska kalla dem för. Och ja, det är ju lite sådär märkligt och det dyker ju upp nu sådär spiongrejer också. Förresten. Vi tar det på en gång lite så kommer vi tillbaka det för då får vi in det två gånger. Mm. Så sitter det bättre. Ja. Och där kan man ju kanske säga att det här är märkligt alltså med de här ja, enskilda intressena och deras underrättelsetjänster. Och ja. Hur blev det här egentligen? Ja, alltså vi har ju gått ifrån, det fanns en tid när företagen hade sina egna underrättelsetjänster och arméer. Och vi har alltså, som då skyddade och tog hand om företagen naturligtvis. Och nu har vi alltså gått till att nu är nationer istället som har underrättelsetjänster och arméer. Men de skyddar fortfarande samma privata, enskilda vinstmaximeringsintressen. Det är ju vad man skulle kunna säga en speciell situation. Snyggt spelat. Ja, ja eller, ja, då, eller dåligt spelat ja, men, av några andra. Ja, dåligt spelat men snyggt genomfört. Ja, men dåligt spelat av de som går på det så att säga. Det är ja, jo. Fool me once liksom och så vidare. Va? Ja. Men nu snackar vi faktiskt flera hundra år. Ja, men det är en lång betänkning. Ja, alltså. Någonstans ja. Borde man kunna haja det här lite bättre. Mm. Men så blev alltså icke-fallet. Men vi återkommer i den saken naturligtvis. Stort hemlighetsmakeri bakom Löfvens avgång naturligtvis. Jag vet inte exakt om det där är så ja, speciellt svårförståeligt. Nej, det är väl inte så att även om man kanske inte vill avgå så han kan ju, men det är i alla fall tillsagt så att vidare, det är ingen diskussion längre. Nej. Och svenska politiker har att rätta, och ska vi säga svenska politiska tjänstemän också har också att rätta sig efter anvisningar som ges av de intressen som motverkar den djupa staten. Och de så, är ju inte mindre intressanta naturligtvis eftersom de sitter kvar även när partiledarna försvinner. Det är byråkratin. Så, det vi brukar kalla för Stockholms byråkrati, rent utav. Mm. Det här historien då i Arizona är ju lite speciell. Något, ja. Och det är ju så att det här ska ju redovisas då, eller sägs ska redovisas nu under augusti. Mm. Och det är ju inlämnat och klart. Och, ja, i fredags tror jag. Ja, sådär. Och idag är den 25 och det är ju 5 dagar kvar eller 6 dagar kvar på den här månaden. Då. Jag ser vad som kommer till helgen. Ja, fredag är en bra dag. Fredag, ja, det är fina dagar. Ja, sista fredagen den här månaden. Ja, det kan blir det vara. Det måste det vara. Ja. Och ska man bjuda sina motparter på en trevlig överraskning. En glad helg. En glad helg, ja. Ja, det är kokt och stek för många politiker runt jorden nu alltså. Det är ingenting att diskutera. Ja, nej, alltså det kommer ju också lite senare, men när Donald Trump junior postar en bild där det står The End bara med de klassiska tre pinnarna som är dessutom. Men, ja. Och ja, han har blivit tummen upp förresten på något litet inlägg på någon liten sida som ja, man skulle kunna misstänka läser i alla fall det vi skriver och förmedlar på Facebook och på YouTube. Det skulle man kunna säga i alla fall. Det har han ju gjort. Och det var det i alla fall, vet jag faktiskt ingenting om. Det här visste du inte. Nej. Nej, jo, han hade faktiskt, han har gett en tummen upp där på, ja, vad heter den? Ja, jag höll på att säga vad han heter egentligen, men det kanske jag ska ge fan. Men ja. Ja, ja, men det har med 1776 att göra i alla fall. Okej. Ja, ja. Whatever. Ja, det är ju förärligt det här i USA naturligtvis. Och Joe Biden, han gör ju en insats som få människor under världshistorien har gjort för att motverka de här intressena vi pratar om. Biden de här. Är fantastisk. Just det är faktiskt otroligt, va? Och ingen kan ju egentligen beklaga sig. Alla vill ju ha han som president. Ja, och ingen skäller på Trump. Nej, men det är ju inte bra. Det är ju lite som det är. Och det här med inflektionspunkten här nu. Mm. Det har vi alltså kommit till den punkten nu där så att säga spelet vänder, eller så att säga tangentens riktningskoefficient börjar gå åt andra hållet, så för om man ska hålla det lite mer i matematiska termer så där. Och det här det är bättre om det var det vänder. Kurvan går från
att vara då konkav till att bli konvex då i det här. Och det är ju ett speciellt ställe att befinna sig i tillvaron på. Det här har ju inte hänt förut i den moderna människans historia på det här viset, att de här krafterna har blivit ifrågasatta på det här viset. Det är ju någonting som är... Ja, det här är one of a time liksom. Det är... Så alltså är det. Inte ens i nattklubbsvängen. I hojsvängen givetvis. Det är där, ja, det är inget nytt under solen. Det där har allt redan hänt. Ja, precis. Jo då. Inte det att det inte har hänt saker. Några saker har i alla fall inte hänt. Nej. Jaha, och det här är lite roligt. Alltså det här med Fox-reporten Aisha Hasni påstår då att talibanerna har tagit befälet över lite biometriska system för att identifiera afghaner. Det kan man säga är en sån sak som med ganska stor säkerhet kan kopplas till den verksamhet som Stefan Löfven har bedrivit. Sådär. Ganska säkert, men det finns ju lite trafikverk, det finns lite sådana här instanser som håller sig med olika register av olika form. Och det kan ju vara så till exempel att Trafikverket inte, som sagt, inte sitter med sådana här, vad heter det, pärmar då, med små bilder då på körkortsregistret. Utan att de gör det här på något annat vis alltså. Och det här andra viset innebär att man måste ha ett sånt där register själv också. Och det är ju inte helt säkert att det är, så att säga, görlagligt. Och använda det just på det sättet alltså. För det kan ju vara så att det kan bli lite fel i de här sammanhangen. Och nu vet ju vi att svenska myndigheter är då liksom... Ja, det är föregångsinstitutionerna på jorden för datahantering. Det har inte aldrig varit en enda läcka eller ett enda fallissemang i de sammanhangen. Ledande, och titta bara på Ekobrottsmyndigheten, och det krävs ju både kärlek och omsorg för att upprätthålla ett sånt där system. Vi kommer ju till det naturligtvis. Men det, ja. Jag vet, det finns en del som tycker vi garvar för mycket nu med, men samtidigt bara, När det gäller CNN och USA så är ju det en mycket kär partner i strategiska sammanhang till Expressen. Så man får väl säga att om det gäller strategisk långsiktig planering, alltså strategisk planering, då får man väl säga att de arbetar ungefär i samma intresse. Riktning alltså, det gör de ju. Annars blir det inte så bra, men strategin blir dålig då. Ja, och det kan man väl nästan utgå ifrån att när man börjar säga från CNNs sida på lite lägre nivå börjar frågasätta då vad Joe Biden gör egentligen, att han faktiskt vilseleder amerikanerna. Då är ju optiken vad den är liksom. Då kan man säga så här, det blir ju inte så där jätteförtroendegivande att de här, så att säga, medierna då tidigare sitter och säger det åt det hållet, och nu helt plötsligt verkar åt precis andra hållet. Ja, nej, nu vänds det så snabbt och så många så bara skriker under fotsulorna på dem alltså. Oskarsson gjorde det också, jag tror det kommer också. Jo. Nu vänds det, och det, ja, men det går så fort så folk kommer tycka att det där är ju konstigt alltså. Och ja, det är klart att den här, så att säga, kulissen som har varit, den är ju rätt så patetiskt och det är rätt så enkel att se. Man vet att socialdemokratin har haft då i sitt partiprogram hela tiden att man ska avsätta monarkin. Men det där med monarkin kommer vi tillbaka till också. Och det kommer vi komma tillbaka till under de här föreläsningarna. Och vi ska väl slå ett slag på det först som sist, att det här med Haijby-affären. Keynes-affären. Det är alltså rättsröta affärer. Och det finns då 5 stora i svensk historia sådär, som engagerar. Och sen finns det alltså ett eller två till då, men det finns, de bara nämns, det finns inga direkta uppgifter att läsa om dem. Av någon anledning så finns det inte det. Det är ju konstigt. Vi sökte lite sökte lite grann en natt på dem på nätet, så, men nej. De står nämnda på Wikipedia att de finns, men de är rumärkta. Det finns ingen länk att klicka upp på dem. Några har försökt göra avbön, till exempel Torsten Notin då, som faktiskt förstod det här med att det här var inte så jävla lyckat egentligen, men han var ju så att säga rätt så kraftigt insyltad i den här utpressningsvängen, skulle man kunna säga själv alltså. Och han var ju då någonting som hette överståthållare i Stockholm. Och han avslutade ju sina memoarer då, som står uppe till vänster blir från ert håll då, bakom Conny här då. Och
Ja, det, ja. Han avslutar dem så här: att det svenska folket är dömt att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och det säger väl kanske en hel del om att han förstår lite om det här ekonomiska upplägget som det här har. Och han har ju då i de här sammanhangen också omskrivits av Karl Gerhard till exempel då. Och det är ju som det är, vad bra man tittar på det. Så det här är någonting som många människor, i alla fall ett antal människor, har upptäckt det här för länge sedan och haft tillräckligt, eller tillräckligt bred, vida perspektiv för att kunna bedöma vad det här egentligen handlar om. Samtidigt har det ju naturligtvis varit oerhört svårt under de här tiderna, eller långt tidigare som man säger på 30-talet, har det varit oerhört svårt att nå ut med informationen. Ja, det är det, det har brustit hela tiden. Folk har, det har alltid funnits folk som har fattat, men de har ju inte kunnat kommunicera med det. De har inte haft verktyget alltså. Och det verktyget har vi idag, och därför kommer det här bli hela skillnaden. Mm. Det går inte att hålla folk omedvetna längre, för att koppla tillbaka till vad vi börjar med. Det går inte längre. Man kan, och många människor är därtill också undermedvetna om att det faktiskt, de har noterat, eller de har registrerat, men de har så att säga inte använt informationen i någon större bearbetningsprocess alltså, som har lyft upp den här till medvetenhet. Ja. Och vi kan väl säga så här att Torsten Nothin, han älskade ju socialdemokrati, va? Men han avskydde också socialdemokrater, vilket kanske beskriver lite vad det handlar om. Och min farmor var ju lite sådär om så kring sig i de här ordsvängarna och i latinska sammanhang och så, så. Men även i de här politiska sammanhangen så hade hon en del synpunkter. Hon ansåg då att socialdemokratin i 1900-talstappningen hade varit, eller är någonting, eller fortfarande då är det det. Men farmor är dömen. Alla är med för att få, men ingen är med för att ge. Det är ju liksom lite av principen där. Och det blir ju lite snett alltså, helt enkelt. Och den här självbildsrevisionen, den kommer nu. Ja. Det är bara så. Nu kommer alltså räkningen för att den här befolkningen har tillåtit en familj att bäras åt som de har gjort i flera hundra år. Ja, det kommer vi så att säga få och det, kännas vid. Och anledningen till att det här inte går att stoppa, det är ju för att, just som du säger, det handlar om medvetandet. Och en medvetandeutveckling kan du inte... Nej. Nej, det går inte att stoppa den liksom. Nej, det är bara frågan om vilken väg den tar. Ja, hur lång tid det ska ta och hur vägen dit ska... That's it. Och det är ju ett antal sådana här kulisser som finns. Som ska rivas. Det finns några stycken, ja. Mm, det finns några stycken, ja. En av dem är ju den här klimatgrejen. Ja. Den är ju som den är nu. Och det här med covidiotin kommer vi väl kanske lite in på här och där. Men det är ju liksom lika intellektuellt dött som det valutafinansiella systemet. Så jävla trött på det här. Ja, helt otroligt. Ja. Ja, vi lägger inga virologiska aspekter, punkt slut. Och inga dödsmördarvirus och dödsmördarvaccin och hej och hå. Och jag har sagt det förut, jag säger det igen alltså. Vi hade aldrig fått en lockdown om inte det valutafinansiella systemet var skuldmättat. Nej. That's it. Det är bara det. Ja, men nu plötsligt. En opinionsbildningsmässigt medialt självmördande klimatkris alltså. Beskriver sig här. En svensk analys. Och vi börjar med att säga så här: Pentagon har faktiskt kopplingar till underrättelsetjänstkollektivet. Och även om då inte alla vill se det och dra dem liksom, slutsatser, det är så. Man har klart för sig liksom att underrättelsetjänstkollektivet, de är rätt så starkt telekomberoende, så kan man säga. Och Amazon är vad det är i de sammanhangen, och det är även Microsoft. Och båda betalar licensavgifter för övrigt. Och varför man inte har kunnat tala om det här, det är därför att det går inte att torgföra i USA hur det här egentligen ser ut i grund och botten. Det måste krattas manege duktiga tag. Det är för stort steg. Det är för stort steg, och liksom, det går inte att säga att det är någon liten sneaky finansfamilj långt borta i ett land som alla tror blandar ihop med Schweiz liksom. Som sitter och drar i alla jävla trådar. Men det är också lite grann så här alltså. Det är alltså 140 år ungefär, och det är 184 länder där de här länderna faktiskt inte har förstått att de ger bort kontrollen över det centrala nervsystemet i landet.
Ja, alltså, man kan i alla fall konstatera att det händer inte. Nej. Av en slump att ett företag får liksom hand om en sån vital samhällsstruktur i över 180 länder. Ja. Och det kan man väl säga så här. När man då i SVT publicerar sånt här då som säger, lyder så här. Att sällan har sambanden varit så tydliga som just nu i Afghanistan. Det är ett skolexempel på varför amerikanska Pentagon för flera år sedan identifierade klimatförändringarna som det främsta globala säkerhetshotet. Jaha. Det blir nog inte tidigare än så i SVT. Mm. Och då kan man vända på det och säga så här då. Då gäller ju alltså följande, och det är helt ovillkorligt, att om den djupa staten existerar i de här sammanhangen, det vill säga inte verkar för allas bästa, ja, så, som globalt verkande företeelse, alltså, då finns inte klimathotet. Nej. Så är det bara. Så är det bara. Och det kanske man ska tänka lite på nu här. Även som miljörörelse kanske man ska vara lite pigg på det. Jaha, och då kommer vi in på... Ja. Kentspirationer i långa banor. Heja Kenta, jaha. Ja. Och foliehattarna trillar av i Kent Wernes nya bok. Mm. Men till det ska vi lägga då, som vi har sagt nu ett antal gånger, att om man ser det här över tid då, det ska man oftast göra då, det här med tidsaxlarna och jämföra parallelliteten i det här och korstabulera då. Mm. Då kan man väl säga så här, att han kommer ju konstigt det här. Det här är alltså 2016 som jag står ut en kall morgon där och håller monolog om George Soros och hans Dominion-maskiner i 13 delstater i USA och så vidare. Och ja, jag påstår väl indirekt att det är valfusk. Det här är då precis, valet inte räknat ändå ens. Och det här, det låter, ser lite dumt ut kanske sådär. Då gjorde det i alla fall. Nu ser det inte riktigt lika dumt ut faktiskt. Det ser lite annorlunda ut helt enkelt. Man kan väl säga att det där håller nog längre än Kent Wernes böcker. men det är ju det är inte det som är poängen med det jag ska säga nu. Utan det är poängen med det jag ska säga nu. Det är det här att ändå att Kent står och pratar på TV då. Alltså på... SVT 2, eller TV 2, va? Vad heter ettan eller tvåan. Ja, tvåan alltså. Ja, och håller någon, ja, ni har sett det där klippet då. Och det här är ju anmärkningsvärt alltså, att Kent inte klarar av att läsa innantill i sina egna papper. Ja. Det är lite sådär. Det är alltså, och bara för mycket. Ja, som vi sa så här, det kan ju mycket väl bli så att Kent kliver ur garderoben och säger att, ah, men så här då. Mm. Och vi har ju istället nu börjat tacka då för den här draghjälpen vi ändå får av Kent Werner i det här. Det är ju så naturligtvis. Även om det låter precis tvärtom det han håller på med. Men så, vad är nettoeffekten av det där egentligen alltså? Mm. Och det är ju lite grann samma sak med Martin Ågård, eller Ågård, och sen den här, vad fan heter han? Ja, jag kommer inte ihåg. Alltså, det är ytterligare en Aftonbladjournalister. Och han är ju lite tyngre då, så jag kommer inte ens ihåg vad han heter, men jag... Sluta. Jo, men fan, var det Rekordhammar? Jo, Peter Kadhammar, just det. Ja. Och vi hade ju då en korrespondens om en sån här intervju då, och ja. Men ja, det blev ju som det blev, och sen gick det ju liksom hela hans det där serien, eller projektet då han gjorde, det blev ju lite tokigt då. Jag kommer inte ihåg vad det var som gjorde exakt när det sprack, för det var ju liksom någon sån här jättegrej som hände. Och sen blev hela det där... Det rann ut i sanden. Hans frågeställningar vart inte riktigt sådär. Ja. Men vi tar lite covid då. Ja, istället. Lite köns-covid. Ja, vill genus-covid. Genus-covid är det ju. Ja. Varför får bara män och kvinnor covid? Mm. Och de andra 3 miljoner könen, de klarar sig. Hur kommer det här sig? Det är ett jävla smart virus helt enkelt. Mm. Det följer klockslag och grejer. Och, det är helt makalöst virus. Alltså. Ja. Det är väl inte konstigt. Det är snudd på som man undrar, är kraften bakom RFSL som ligger bakom viruset? Nej, det vill de nog inte ha skulden för. Nej. Men RFSL är alltså de som har startat Planned Parenthood. Kan man säga också. Och ja. Ja, det är ja, och det är de som håller på med organhandeln. Mm. Och det här med bebis, aborterade foster. Men det är sagt, så ska vi inte säga att alla som är engagerade är Nej, det är det ju inte. Men det kan vara bra för dem att känna till att... Ja, det finns i alla fall en bakgrund som är inte helt
moraliskt solid ur alla perspektiv. Så kan vi ju säga då. Ja, och det går ju inte en dag utan problem med de här betalningarna. Nej, det är korten, mycket sånt, ja, sånt. Och det alltså, är banker, det är affärer och ja, det strulas ja, överallt. Visst, alltså. Och det gäller alltså att få folk att vakna nu. Ja. Och ja. Penningpunktsparkar som sagt. Ja, som sagt. Och jaha, en för detta CIA-direktör och dessutom för detta chef för NSA föreslår att alla Trump-supportrar ska köras till Afghanistan. Ja, egentligen, han svarar väl på Twitter som föreslog det och han svarade då att han tyckte det var en jävla bra idé. Ja, liksom. Ja. Ja. Och han satt alltså då som chef för NSA i 6 år. Tror ja, det före var. Keith Alexander. Ja, alltså, och sen som gick han därifrån och blev chef för CIA. Och ja, det var innan. Och han satt alltså då från 99 som NSA-chef från 99 till 2005. Precis, så han var och sen med. 69, han var med och misslyckades med all avlyssning. Han av hela var med under en mycket intressant tidsperiod. Ja, precis. Och alltså, han tycker alltså det är skitbra att dra för alla magasnubbar försvinner. Ja, så det där är lite ja, som det är. Han vet vem Wallenberg är. Ja. Det är vet helt han, jävla helt garanterat. Säkert. Så är det. Det är namnet känner han till. Ja, det gör han. Jaha. Läraren till attack mot engelska skolan. En massa glädjebetyg. Ja, det är ju konstigt. Vi tänker på Bagge, Holmberg och Welander då naturligtvis. Ja. Och de kommer komma på tapeten. Det svenska skolväsendet kommer att hamna på tapeten. Ja, det är bara, det måste till helt enkelt. Det är bara att använda de här namnen Bagge, Holmberg eller Welander i sökrutan på bloggen. Så finns det så många artiklar så ni kommer trötta på att läsa dem innan ni läst alla. Ja. Så är det. Av Bagge till får ondulerat. Lite kollegor. Det är kollegor det också. Nej, som sagt. Och det är ju bra att kunna sin kultur som svenskar plägar kunna. Nej, men det kanske är bättre om man lär sig någonting om svensk kultur som faktiskt. Det har ju funnits en del kultur värd namnet. Det har det gjort. Men man kan väl säga så här att den så att säga, kultur som oftast kommer i blickfånget eller benämns när det är sådana människor som tycker att det är så viktigt med svensk kultur. Mm. Den är inte riktigt av den karaktären. Nej, inte den kalibern. Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Det, nej. Nej, det men det så. Finns. Ja, det finns faktiskt. Så det är också. Det. Ja. Det finns ett grannland som heter Norge dessutom. Och där fanns det en Christian Birkeland en gång i tiden. Och det här är ju någonting som man också kan så att säga, förkovra sig lite i. För det handlar om norsk hydro. Och handlar om norsk hydro, då börjar vi ana att det handlar om en finansfamilj i olika sammanhang. Och när det gäller norsk hydro så vet vi att det handlar om till exempel framställning av aluminiumoxid. Och ja, det handlar om tungvattenproduktion. Och då handlar det om atomvapen och så vidare. Ja, och sen är man snabbt ut i sen är man snabbt framme vid det kalla kriget och ja, så vidare i de här sammanhangen. Och återigen. Men var det inte han, Christian Birkeland, var inte han också en sväng i Sverige och sen tog han? Ungefär som Patton, eller? Det kommer inte jag ihåg i alla fall. Ja, så. Kommer inte nej. Klicka upp den då. Nej, vi kan inte sitta och det skulle vi ha gjort innan i så fall. Ja, det skulle vi faktiskt. Vi skulle få upp rätt lite mer faktiskt. Ja, men det beror, det var varför vi kom på att vi skulle ta ett snedspår här. Jag kommer aldrig på sådana grejer. Nej. Det är jag som är snedspåret mest. Ja, men i alla fall, absolut. Och då den här historien med norsk hydro och så här, tungvatten, kärnvapen. Vilka länder som fick sånt här tungvatten. Man kan säga så här att de var axelmakterna en del av det här. Man kan också säga att när det gällde handeln med de här informationen gällande Stella Polaris så var Tyskland en part och det var Japan också. De var visst axelmakter i de här sammanhangen. Och vi kan väl säga så här att en liten sån här speciell grej som man kan ta fasta på i det här, den finns väl här då tror jag, i en liten bok här tror jag. Och vi citerar väl igen då så här, den 7 augusti 1945, dagen efter Hiroshima-bomben, så gjorde rubriksättarna i Expressen följande lilla prestation. De skrev så här, atomprocessen fann vägen undan Hitler via Stockholm, flyende judinna
hade hemligheten till världens största kraft, slutcitat då. Och det kan man ju i ljuset av då att den här Lise Meitner fortsatte sitt arbete med spaltning av uranium i Sverige då efter hon hade flytt Tyskland. Och att hon hade sänt projektet från Sverige till USA, och då handlar det om Manhattan-projektet där två av hennes bästa vänner arbetar med just atomklyvningen till Hiroshima och Nagasaki, och den här systersonen var han då. Ja, systersonen. Ja, och det här med Kungälv var det här va. Mm. Och en intressant grej i det här, det är ju liksom att vilken konstig rubriksättning alltså. Man... Ja, alltså igen, vi kollar tiden, det här är alltså augusti. Mm. Och herr Hitler, han tog livet av sig den 30 april. Jo då. Så han hade inte fått tag i det där hur som helst. Nej, han var ju död. Han var jävligt död sedan flera månader tillbaka. Ja. Och om man tittar på den här, vilka handlade med den här? Ja, som sagt, det var Tyskland. Det var Japan. Mm. Ja. Det var Frankrike. Det var England och det var USA. Det var de två sidorna i världskriget. Ja. Samtidigt som det här händer så pågår de här Washingtonförhandlingarna och de här historierna kring Bosch-affären. Mm. Där det handlar om alltså att man äger en massa aktier i moderbolaget IG Farben och det amerikanska IG Farben också. Det här är inte småpotatis, det är storpotatis. Det blir inte större storpotäter än så alltså. Ja. Det blir inte. Och då undrar ju vän av ordning, när då man från amerikanska utrikesdepartementet yttrar saker som att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Mm. Då måste man börja misstänka något där, nästan. Mm. Ja, det är inte utan allt. Mm. Man kan nästan misstänka att det fanns hållhakar inblandade i den här informationen. Vad det handlar om. Om inte annat så verkar det ju svårt att veta, vad fick de då annars av de här de här upplysningarna. Mm. Och då finns det naturligtvis ytterligare grejer att förstärka det här. Och det kommer på föreläsningar alltså med Helmut Ternberg, med Särö, Gustav den femte, utpressningshistorier, Haijby, Keynes, Torsten Ottins kopplingar in i både den nazistiska underrättelsetjänsten med Reinhard Gehlen och den efterkommande sen västtyska underrättelsetjänsten som häpnadsväckande nog Reinhard Gehlen blev chef för. Ja, alltså Gehlens karriär är ju ett unikum. Men det sitter inte ihop ändå. Nej, även om det råkar se ut precis som att det sitter ju för fan helt otroligt ihop faktiskt. Mm. Ja. Och det är ju den återkommande frågan varje kväll egentligen när vi sitter. Hur fan gick det här klart? Ja, alltså? Hur fan kom de undan? Ja, nej, men det är just det här alltså. Det är det här med informationsrörligheten. Mm. Det är det som har gjort det. Det här hade... Ja. Och då får man också ha klart för sig att de människor som har levt under den epok, eller vad ska jag kalla det för, där då informationsrörligheten har varit då lite mer gränssatt. Ja. Då det fanns liksom inga möjligheter och skolning var ju skolning just alltså. Exakt, och som sagt, det var glädjebetyg eller inte på engelska skolan 44, då var statsråden i farten alltså. Mm. Eller Bagge och Welander i alla fall var Holmberg var också, men som mest Holmberg och Bagge då ondulera fårens hår alltså. Lita. Lejonet blev till får ondulerat, kom igen nu, vad menar han egentligen? Ja. Det blev liksom så. Det blev får av lejonet. Ja. Mm. Och det är kanske inte konstigt att det är efter andra världskriget under 50-talet. Mm. Då har vi alltså en offentlig debatt om rättsröten. Då kommer rättsrötedebatten. Och den kan man säga så här. Om man läser på ordentligt nu, alltså läs noga. Ja. Och tänk på vad ni läser. Alltså gör man det så? Det finns en del meningar och formuleringar som får en garva. Legere ett non intelligere. Ja, så är det. Negligere est. Mm. Alltså, att läsa och utan inte att förstå, det är inte att läsa. Nej. Det står alltså rakt av. Man tillsätter utredningar för att ändra på resultatet. Ja. Och då blev det ändring på resultatet. Och då tillsattes en ny utredning för att utreda den första utredningen och så vidare. Och såna här grejer.
Ja, och så här, det är helt makalöst. Ja, det är helt makalöst. Helt jävla makalöst är det. Nej, och vad blev det av det då? Det blev ingenting. Ja, det blev ju det vi har idag. Då, till slut, ja. Så. Så jävla bra kan man inte säga att det var. Ja. Det kan man säga. Ja. Talibanerna varnar för konsekvenser för USA. Vi kan väl säga, vi tror det har med tolkar att göra. Ja. Det tror vi. Och vi tror inte konsekvenserna bara gäller USA. Nej, faktiskt inte. Vi tror faktiskt Stefan Löfven har omgått. Man skulle kunna säga så här. Han har annonserat sin omgång igen. Mike Pompeo, han sa så här. Ericsson, det är ett nationellt säkerhetsintresse. Amerikanskt säkerhetsintresse. Precis. Skulle det kunna ha en grej här nu? Nu verkar det lite problematiskt för USA som har då blivit av med de här biometriska verktygen så av en händelse. Ja, visst. Det slumpas det så när han fick tid. Ja, precis. Och det var ju lite trist. Alltså. Ja, oerhört visst. Och vad ska vi säga? Det har ju funnits en och annan politiker i de här sammanhangen som suttit som generaldirektör för då de här olika verken som har haft vissa problem med datasäkerheten. Mm-hmm. Skulle man väl kunna säga då. Mm. Då har man inte överdrivit. Nej, har man inte. Nej. Du har även suttit svenska medborgare som rådgivare och afghanska presidenten. Det kan man också säga. Och man kan, man kan säga så här att det här med själva dataknäcket då som i de här frågorna då. Och det kan man ju tycka är lite så. Men nu var det ju så, nu har det ju framkommit innan och det är ju så att säga stadfäst nu att den här ISI då, alltså säkerhetsorganisationen, den intersäkerhetsorganisationen, samverkande där, eller sammanhållande. Där har de ju så att säga rätt så bra styrning på talibaner då. Det har ju framkommit då. Mm. Och de har dessutom då, mer eller mindre deklarerat att vi hjälper ju naturligtvis till talibanerna här. Alltså, det är våra talibaner. Mm. Sådär, så att det är ingen big business. De gillar sina talibaner. Och när det gäller pakistanska underrättelsetjänster så är det som alla andra underrättelsetjänster ganska så beroende av telekominfrastrukturen, hör och häpna alltså. Mm. De har inte liksom dresserade kameler som springer omkring med såna här papyrusrullar och sånt där nere. Mm. De använder telefonsystemet alltså. Ja, och det här telekominfrastrukturen i det sammanhanget, den har under ganska lång tid då. Det är inte Huawei. Det är precis alltså, det är inte Huawei. Det är ett annat företag. Ja, men det kan man ju säga. Det kan man göra. De har inte heller över det. Jag har inte sagt för mycket. Ja, nej. Och så kommer vi in på, i de här sammanhangen då, har vi ju då pratat om det här med MI6 och underrättelsetjänsten och James Bond och hans verksamhet. Det här är alltså riktig jävla kolonialväldes verksamhet och ingenting annat. Vi har berättat om den här verklighetens James Bond, den här Williamson, som dessutom är påtagligt lik den här Piers Morgan, va? Mm. Ja, i unga dagar. Och nu har man ju en ny James Bond-figur där, Daniel Craig. Och det är ju, som det är med den saken. Men den här Daniel Craig, han har tydligen fått någonting i huvudet då, som, eller rättare sagt, har börjat röra sig saker i huvudet på honom, helt enkelt. Och det kan man ju faktiskt tänka. Och han vägrar att låta barnen ärva hans pengar. Och då skriker ju alla svenskar naturligtvis. Det är ju givetvis alltså så att det här med arvsrätten, det är ju en helig svensk ko. Det sitter ju. Det sitter ju naturligtvis. Oj, det är bara läsa svenska konungalängden och snarvistudan. Det sitter ju. Det sitter där, det sitter helt enkelt. Det ska ärvas. Ja, precis. Men vänta lite här nu då. Om vi då tar världens mäktigaste och rikaste och överhemliga familj. Mm. Rothschild. Sådär. Mm. Vi tar det som exempel. Nej, vi behöver inte ta det som alla vet egentligen gäller. Nej. Men den hade väl knappast som familj. Och så snackar de ofta om blodsbanden och sådär. Mm. Men det så att säga rikedomsbevarandet, det hade väl varit lite svårare kanske ändå i händelse av att det inte funnits någon arvsrätt på det viset. Det kan man tänka sig. Det kan man ju tänka sig. Ja, och analogin till det är ju så att säga rätt så självklar då. Då kan man ju säga så här, hur det skulle gå för Investor utan arvsrätten. Ja. Men det kan man ju säga så här, om det är någon som ska säga en sån här sak och så att säga, ja, inte bara alla bara skriker och skiter i det liksom så. Ja, det då kan man ju faktiskt säga så här,
ja, men en värre jävla ikonfigur för alltså kolonialväldespolitiken som har förts under förra århundradet, det finns ju inte. Det är en och samma liksom, med rätt att döda hur jävla mycket infödingar och lokalbefolkning som helst. Alltså. Det är bara så. Och det kan man ju tänka någon hade tänkt till innan det här kom. Det kan man misstänka. Faktiskt. Det skulle kunna vara så. Det kan vara en slump också att det bara blev just han som... Ja, ja, faktiskt. Man kan dra det lite längre om man... Om man vill, helt enkelt. Det är viljan det kommer an på ganska så ofta. Och Kina tycker att de här amerikanska sanktionerna mot Nord Stream, de är helt grundlösa och de bryter mot internationell lag. Och det är lite intressant. Det brukar alltid vara Ryssland annars som liksom de bryter mot den där. Att, ja, men precis. Ja. Alltså, så. Och då kan man väl ändå tänka sig så här att i de här sammanhangen så då har vi ju liksom förklarat då att det handlar ju om ha så vida perspektiv som möjligt, ha många parallella perspektiv och man ska liksom jämföra de här sekvenserna med varandra i tid och så vidare. De här förloppen då. Och i det här fallet, och sen när man gör så här motåtgärderna så ska ju de ofta vara asymmetriska då. På så vis. Alltså det man slår där det biter helt enkelt på ett annat ställe då. Så där. Och ja, i det här fallet så ska man väl säga så här att det här är ju intressant alltså, precis som Conny säger, alltså det brukar ju faktiskt vara lite annorlunda i det här. Och med, så att säga, man ska minnas då, så att, vad är det de kämpar mot i den djupa staten? Och hur kommer man åt det här någonstans nu? Och hur liksom når man upp till den nivån där man liksom kan gå öppet? För återigen, det handlar liksom om opinionsbildningen i botten då, eller opinionsbildningsklimatet. Men hur når man upp till det? Här måste man ju så att säga... Man måste gå igenom Daniel Craig till exempel och måste få folk att fatta. Vi kan ju inte ha de här familjerna då, eller den familjen rättare sagt, då är det inte Rothschild alltså. De kan inte ha dem då, liksom Europas mäktigaste. Det är inte Rothschild som är Europas mäktigaste finansfamilj. Det är det alla är eniga om att det är Wallenberg. Ja, men det är ändå Rothschild som är mäktigast på jorden. Ja, som är, ja. Det är de som verkar utom synas, alltså. För de är mest kända. Mm. Men problemet är ju det här att det är den verkställande handen som måste så att säga få några fingrar avbrutna i den meningen alltså. Eller avhugget. Ja, men kanske lite grann så. Just som förlorar ett finger. Ja. Med en ring på. Ja, precis. Ja, det var en saga, ska du tänka på. Ja, det har du rätt. Ja. Och det här med asymmetriska motåtgärder då. Det är klart att Kina och Ryssland är strategiska partners med de förpliktelser det innebär i det här. Och helt astronomiska investeringar tillsammans. Ja, och sen det har framförts lite grann om att samarbetet mellan Kina och Ryssland eventuellt skulle kunna spricka här nu i Afghanistan och liksom så här. Det tror jag inte alls det faktiskt. Men det vet vi. Ja. Inte alls det faktiskt. Vi vet att det inte kommer bli så. Nej, det är liksom helt givet att det är så. De här har varit i sig fiende. Talibanerna är med på bollen. Ja, det är fan bara svenskarna som inte är med snart. Och man kan väl säga så här att de här projekten är ju inte sjösatta i morse. Nej, så är det också. Och den strategiska planering som ligger till grund för det här, den är ju utarbetad med hjälp av kvantdatorer. Ja. Och det är de här 7 schackdragen det handlar om. Där är redan klart vad det här ska bli. Det är inget annat. Nej, den där djupa staten hoppas på, det är att de som motverkar dem gör bort sig så in i helvete ännu på sluttampen. Ja, det finns ju inte på en karta. Tro att det ska... Det händer ju inte. Nej. Och även om det skulle bli så, och de skulle kunna göra en inbrytning och skapa den situationen eller det tillfället, det tillståndet eller så, då är det fortfarande så att det finns så mycket omfall beräknade i det här alltså, om någonting, om så att det finns liksom, och det kan båda sidors kvantatorer räkna ut. Så det är ändå bara spantat för att bli som det ska. Det kommer inte bli någonting annat. Det finns inte på en karta. Och därför kan man ju då liksom, man kan ju för sig som vi sa nu här precis innan när vi stod och rökte, att det är ju lite förundligt, för allting är ju inte så att vi sitter och snikar och liksom har, det blir ju en del överraskningar, och det kan man ju säga så här, inte utomlands och det där, det blir inte så jävla mycket överraskningar, men vi kan väl säga så här, det var väl lite förvånande med
ja, ska vi säga, det var något politiskt parti idag i alla fall som helt plötsligt framställde sig lite märkligt eller annorlunda. Ja, inte ja, bara, inte, no, något, no, inte negativt, nej, alltså, nej, så är den nej. Meningen. Absolut. Inte gör-positivt heller. Nej, nej, men det, ändå förvånad. Man kan tänka sig så här, jag skulle hålla ett tal en gång på Norrmalms torg då. Och då var det två stycken vänsterpartister, va, som skulle hålla tal samtidigt. Den ena var en synnerligen tvivelaktig natur. Det kunde man ju liksom se på 100 års... Ja, helt värdelös jävla. Ja. Och den andra var när Ulla Andersson, kommit ihåg vad den första hette. Ja, Walter Mutt, va? Walter Mutt tror jag han hette. Ja, och den andra var Ulla Andersson där. Och så fick de höra ekonomiskt talesman. Ja, just det. Ja, och så fick de höra talas om att jag skulle vara med på det där. Då var det tvärnit liksom. Och antisemitkortet drogs på alla... Ja, ja visst. Ja. Och... Ja, det drogs ju långt tidigare där på Tranemosvängen. Ja, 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 ja. När Vänsterpartiet i Tranemo hade bjudit in mig för att prata om pengar och tid och såna grejer. Mm. Och då var det världens väsen. Alltså. Och då Expo ryckte ut och sa att Vänsterpartiet då bjöd in om jag var antisemit. Nej, för inte så mycket. Då var jag för inte så mycket. Jag hade tänkt att gå på den föreläsningen. Jag hade inte gått på någon annan då. Så jag blev så jävla irriterad och blindställd. Så... Ja. Ja. Jag hade inte varit för det liksom så... Ja, då har vi sport några veckor. Ja, vem vet. Ja, vem vet. Jag vill ligga lite längre fram. Då hade vi inte kunnat gå på ler och sätta kycklingvingar. Så är det ju. Ja, det är faktiskt en bra grej. Bra minne. Mycket bra minne. Ja, mycket bra minne. Mycket bra minne. Jag har jävligt bra minne. Jag tackar dig för middag genom att sitta och tråka. Kom nu med Karl Gerhard-låtar hela natten. Jag tyckte inte det var så tråkigt. Det var ju det som var det konstiga. Jag tyckte fan, det är ganska intressant. Ja. Men nu då? Ja, nu kommer vi till Marcus. Ja, du. Ja. Våran kära Kaj Ahlmacke. Ja. Det kan man säga är en inriktningsförändring av rang. Ja, det skrek du under fotsulorna. Ja, shit, nu vänder alltså. Det. Nu jävlar, det här träffar gummit asfalten ordentligt. Oj. Ja. Marcus Oskarsson, alltså Socialdemokraterna väljer Sovjetmodellen då. Och man kan säga så här, det hade han inte skrivit för några veckor sedan. Nej, han hade inte gjort det. Nej. Mm. Nej. Ja, det är ju... Han gjorde en annan som jag såg tidigare då, ute och surfade lite. Då han hade, det har kommit någon rapport nu om brottslighet och utlandsfödda och så i landet. Och så där. Ja, och den skrev ju han om och sådär. Så fick han det var någon kommentar som tyckte liksom att låt bli att publicera sånt. Och där var han ju direkt och liksom, nej men varför då? Alltså allting måste ju belysas. Säger den. Man liksom, jaha. Ja. Du, jag känner mer än en som du har blockerat på din sida. Men, ja. Nej, men nu jävlar, nu svänger det fort här i hockey. Alltså. Och nu har det kommit snabblim i kajalfiltret. Alltså. Det bara rinner över hela tiden. Ja. Men det slutar med att man liksom, man tackar han lika mycket som Biden. Ungefär man liksom bara, ja. Ja, på tal om den intellektuella skamvrån och Marcus Oskarsson då, så har man då från DNs sida den 23 augusti då skrivit någonting i stil med att det därför anses det vara fult att vara vräkig i Sverige. Och i den meningen får man nästan säga så här att har man inte kommit så långt att man har någonstans begripit då att man måste faktiskt så att säga vårda de själsliga värdena under livets gång, annars så degenererar man så att säga i det ur det moraliska perspektivet. Man måste hela tiden försöka, för det, av det enkla skälet är det så här då att det är inte lika roligt att få 100 kronor andra dagen som första dagen, och tredje dagen är ännu lite mindre, och till slut blir det inte alls roligt att få 100 kronor om dagen när man får det då. Det är ju så, det blir liksom en viss inflationseffekt kan man säga då i det här. Och det blir ju, ska det komma den vägen? Därför måste man så att säga välja den andra vägen fall inte moralen ska depraveras. Om det ska bli excesser och det, ja, det blir ju liksom, det blir bara grövre och grövre sex, det blir bara det en och så vidare och så vidare och så vidare. Så här. Och till slut är man ner på så primitiva nivåer så det är inte ens möjligt att ha något samhälle. Alltså den vägen är ingen möjlig väg att gå om man vill ha ett samhälle. Och vill man inte ha ett samhälle, då måste man också acceptera att det man säger då, det är att jag föredrar det fria kriget. Och kan man säga så här, om man inte har klart för sig vad det tycker man ska tänka efter och titta liksom på sådana här lirare som Aidid och då i Afrika och de här krigsherrarna där, eller det räcker för övrigt att titta på Balkan
och Arkan stiger. Och även om det i och för sig är rätt så mycket teaterföreställningen, men principen är ändå det att det kommer alltid påhittiga lirare då som, ja, och för alla som tror då att det ska vara då 500 miljoner människor, de kommer ha en armé då, de här rikaste då, som ska försvara dem. De kan ingenting om historien. De kan ingenting om vikingar och sultaner. Det räcker med 10 vikingar med svärd och en sultan med penna. Så måste man vara svensk för att tro att det är sultanen som bestämmer. Det måste man vara svensk för att uppleva det så. Alltså. Och då kan man ju tänka sig, om man har då en gemensam armé för de här 500 miljonerna då. Och då kan man säga att då går det nog åt en del kontrollfunktioner för att inte se när överbefälhavaren ska få idéer om hur det här egentligen ska bedrivas. Det kan man säga, det kommer bli en mäktig uppgift och hindra honom från det. Ja, ja, ja. Det kommer att bli så i så fall. Så det där är liksom, makt korrumperar. Ja, det blir liksom vad det blir i det här, och makt är kraft att bryta motstånd. Och då duger det inte liksom att sitta på några jävla pengar och sånt där. Alltså, om det är militärt våld som är antågande. Det finns ju inte ens. Nej, alltså det går ju inte ens att betala. För de förstår ju att jag tar dina pengar och inte är den domen. Alltså, vad ska jag med dig till? Ja, det är bara så liksom. Ja. Och polisman som dödade kvinna i Kapitolium frias. Och det är naturligtvis en sällsynt oberoende utredning. Precis som svenska utredningar plägar vara. Ja, ja, ja. Nu var ju inte det här svenskt, men det gäller ju i alla fall Joe Biden. Så, och ja, vad ska man säga? Det är väl tillräckligt många nu som har sett vad det här var, hur de öppnade dörrar, hur de släpptes in och så vidare, så vidare, så vidare. Något som jag tyckte var intressant i den artikeln, det var liksom att de sa då att det står att Donald Trump uppmanade folk att storma Kapitolium, vilket han inte gjorde. Och 600 pers lyssnade på detta och drog dit. Och så står det att polisen hade stelat 500. Och de har alltså suttit nu då sedan 6 januari. Och häktningstiderna? Ja, inte bara det också. Om det svensk nu verkligen, företeelse? Ja, jo då. Men inte bara det också, om det nu verkligen har varit Trump-supportrar och grejer och hej och hå. Varför inte skyffla ut det? Om de det kanske är liksom någon form av stingoperation. Man kan aldrig veta. Men det kan man inte veta. Nej, det kan man inte. Nej. Men det där är ju då konstigt. Jaha. Och Kapitoliumpoliserna i den här soppan då, de vittnade ju då och de hade ju krokodiltårar. Jag tycker bilden är helt suverän, alltså han sitter med en jävla papperstuss och är ledsen liksom. Ja, jättebra. Och så har vi den här jävla Skellefteå-vikingen då. Det är ju som det är. Schamanen. Ja, optikskapande helt enkelt. Han sitter också fortfarande tydligen. Ja. Vi får se vad han har sagt. Ja. Ja, det är mycket med det här. Den där har ju du skrivit, så den skiten. Nej, det har vi inte. Nej, det är ju Greberg som har skrivit den. Ja, men den behöver vi inte ändå. Den är ju mera tänkvärd. Ja, den är bra. Den ska vi läsa. Den ligger i mitt flöde och på ditt flöde också. Jag tog den från din sida nämligen. Ja, och han har inte gjort en delbar, så jag har kopierat och delat. Och som sagt, den opinionsbildningsmässiga slutet på presidentskapet utgjorde den här inflektionspunkten. Och det är alltså den här grejen med stormningen. Ja, stormningen då alltså. Ja. Och där, det är det sista som händer under Donald Trumps presidentskap. Det är det sista som går att klandra honom för. Och när de här så att säga utredningarna visar att det har inte begåtts ett enda fel, så tänker vi genast på rättsröta Sverige och 1950-talet. Vi tänker på Keynes och Hyby och rättsröteaffärerna. Och det var väl kanske inte av en slump då han sa som han sa då, den här Robert O'Brien. Nej, men han visste nog ganska väl vad han sa. Ja, det verkar faktiskt som det alltså. Han verkar inte sköt inte från höften det. Nej, det gjorde han nog inte. Eller, ja, sådär. Och jaha, Biden-effekten börjar dyka upp och Frankrike, England, Italien och Tyskland vänder sig till Vladimir Putin och Ryssland för att reda ut den här situationen i Afghanistan. Omvänt kan man säga så här, att de vänder sig ifrån
USA och Joe Biden. Och det kan man ju säga för en globalt verkande djupstat inte är sådär jävla hundra. Det är inte bra för NATO. Det är inte bra för... Nej, det är inte bra för djupa staten. Nej, men eller hur? Det är som helt... Det är som lite organisationer på halvtjurigt. Ja, det är halvtjurigt. Ja, visst. Är det, ja. Man får nästan intrycket att det har varit säkert att komma på sig. Lite. Ja, lite. Skulle man kunna tro faktiskt. Och, ja, det är ju det, eller så blev det bara så här. Ja. Ja. Eller så får du välja själv. Var det tur igen. Alltså. Det är, och som ni själva märker nu, att efter den här inflationspunkten, då kommer det bli en fruktansvärd tursamhet. Mm. Helt enkelt. Det är fantastiskt. Mm. Varken mer eller mindre, helt enkelt. Det är tur så det räcker att blöda. Ja, och jaha, Börje Ekholm varnar för kinesiskt 6G. Börje. Ja, vad ska vi... Det tog 30 år att etablera det här systemet. Det tog 30 år att etablera en internationell standard. Ja. Den här internationella standarden styrs till ganska stor del av den som kontrollerar telekominfrastrukturen i 184 länder. Det är helt säkert. Man kan ju säga så här, Huawei är nästan inte 30 år gammalt. Det är de i så här, de har mitten på 80-talet, ja. Så de är lite drygt 30 år. Men det var ändå inte de som etablerade detta på de 30 åren. Nej. Så det är vad det är, kort sagt. Ja. Och Börje, om inte annat, då kan man ju lansera ett 6G då, om det är så. Och kanske göra open source och sådana här grejer. Ja. Och liksom, då försvinner ju mycket av den här finessen som så att säga, Investor lever på. Man kan säga att immaterialrätten blir inte riktigt påtaglig i de sammanhangen. Nej, så är det. Faktiskt. Och jag vet inte. Man kan säga att det ser ut som en... Det ser lovande ut i utvecklingsriktningen. Liksom. Ja, men det gör det ju. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Och så här, jag tycker det är roligt också när han skriver så här. Börje Ekholm uttrycker också trygghet i att det finns en plats för hans bolag i en polarisering. Vadå hans bolag? Lägg av! Det där är så jävla dåligt så det finns inte ens ju. Ja, det är som det är helt enkelt. Man kan väl säga att det är alla människor som identifierar sig med sitt bolag. Jo, men det kan man väl säga. Ja, men det kan man väl säga. Så här, att det är det bolag som han tillhör. Så kan man ju säga. Ja, som han tillhör, ja. Som han tillhör. Ja, som han tillhör, absolut. Men det är inte bolag som tillhör honom. Det är inte hans, nej. Det är inte hans bolag. Nej, det är så. Och dessutom är det så här, Ericsson kan ju mycket väl leva kvar. Fast det är massa små bolag som då kontrolleras av respektive land då. Det är ju en annan sak. Ja, men det är inte riktigt den här formen som kommer att kunna fortleva. Det är helt säkert i alla fall. Och är det så att den fortlever ändå då, att den gör det, då kommer det i sådana fall bli under någon form av ska vi säga internationellt fögderi då. Ja, precis. Alltså. Det är ju det som gäller då. Och det kanske inte är så dumt att ha det då kanske under FN, fast inte det här FN då. Nej. Får man ha ett reformerat FN och sen får det ju vara då en öppenhet och transparens som är värd sitt salt helt enkelt i den meningen. Så kan man väl behålla namnet på skiten som... Ja, det är ju trevligt för folk att känna sig hemma. Ja, men inte så. Alltså, jag tänkte mest för historiekännedom och sådär. Naturligtvis också. Det är det folk ska fan känna till. Ja, det är en poäng alltså. Ja. Alltså så... bara för det är dåligt ska man inte ta bort det då. Nej, det är kanske de symbolerna som man har störst behov av, de varnande exemplen. Mm. Det är ju där liksom. Ja, men tar du bort dem så glöms du av sen och så, ja men då kör vi ett race till då. Det skulle ju liksom... Det finns ju en anledning till att de liksom alltid plockar bort historia och sånt Och som sagt, stigmatiserande slaskbegrepp i politikers munnar, det är ungefär som politikers munnar eller polisers munnar eller polisers promemorier då, som man kanske säga då, för att göra rätt aforism i sammanhanget då. Och Ann Linde kan nog tänkas bli lite underlivsporslinsk, inte av den meningen som de första tänker sig först då, utan det kan nog vara så här att Ann Linde nu, det här är anmärkningsvärt på ett tweet från en J. Rudenstrand, där det är anmärkningsvärt, Ann Linde blockerar ledaren för en människorättsorganisation som bland annat varit delaktig i Sveriges UPR-process och gett rekommendationer kring att tackla antisemitism och hatbrott mot judar i Sverige. Nu är det som vi har sagt då gällande den här religionen och de som säger sig tillhöra den. Mm. Och det är ju så att den här har ju blivit politiserad bortom vad som är... Det har vi gått igenom så det räcker. Det där och det är ju anmärkningsvärt då när en politiker blockerar någonting som de har med glädje använt och kasta i huvudet på folk som säger saker de inte gillar. Det är vad det är, kort sagt. Ja.
Ja, naturförstörelse är covids verkliga ursprung. Det är ju en rapport som man väntar sig under måndagen som kom där, och den blev ju naturligtvis inte alls så släppt som det borde, för att underrättelsetjänsterna kunde ju alltså inte enas om vad det här var för någonting egentligen. Och vi kan väl säga så här, det kommer att komma, och det kommer att komma i samband med att annat kommer. Och är det underrättelsetjänster inblandade, då finns det en rad olika perspektiv som kan, ja, så att säga, användas som bollträ, eller vad vi ska säga, momentar. Man kan till exempel ta telekominfrastrukturen, man kan ta en massa övervakning, man kan till och med ta talibaner som har kommit över en viss biometrisk datalagringskapacitet och så vidare, va. Det här är ju, det är ju rätt så praktiskt. Den kommer ju, man kommer ju sy ihop den här coviden med allt det andra på, och sen kommer det som en stor fin födelsedagstårta till staten. Kanske den kommer imorgon. Nej, man är torsdag. Nej, för övermorgon menar jag, förlåt. Ja. Jag förstod dagvill när du är. Ja, precis. Ja. Precis. Men det är så skönt att sitta här. Du behöver inte liksom... Du bara sitta och babbla lite då. Ja. Det är mycket roligare än att sitta själv där och bara mata liksom. Ja. Enda skillnad från kvällarna i köket är att man kommer framför oss nu. Lite mer vårdarspråk kanske. Ja. Ja, du alltså, ja. Ja, ja, inte jag. Ja, nej, det är ju som får höra. Jag svär som en borstbind. Ja, ja. Felanvänt Microsoft-verktyg bakom jätteläckan. Men det var lagtur. Ja, det är förargligt. Ja, det är förargligt. Ja, precis. Det är, som sagt. Vi lämnar det, men det är bara, det var förargligt. Nej då. Ja, visst. Och kvinnorna som spelade fotboll i Afghanistan är tvungna att gömma sig nu. Ja. Och, ja, det är ju för jävligt det där. Alltså, det rullar lite lutar helt enkelt. Och... hemskt alltså i det här. Och ja, de dödsmördar hela tiden där i Afghanistan, de här talibanerna. Mm. Det gör de. Ja. Och det är inte alls så att det är skitnödigt, för det ska komma en massa tolkar som ska tala om vad de egentligen har hållit på med där nere. Ja. Och det spelar ju ingen roll var någonstans de här tolkarna poppar upp någonstans. Nej, och de är så jävla många så de kommer att poppa upp värre än vallmoblommor alltså. Ja. Man kan säga att då är det inget läge att vara statsminister i Sverige. Varför? Nej, det verkar som Stefan har fattat det också. Det måste vara ett av de absolut sämsta jobben på hela jorden just vid det tillfället. Ja, det är nog faktiskt lite så. Ja, visst vet du. Han ser ju slokörad ut ändå. Alltså. Ja, ja, men det har han aldrig sen alltid gjort tycker jag. Ja. Han har ju, ja, men då kommer vi till den här babyn på, eller donnan på Ekobrottsmyndigheten. Och det är ju lite speciellt. Det får man ju nästan säga. Den där är ju ett riktigt jävla... de har aldrig gjort något vettigt överhuvudtaget. Det har ju, och jo, en vettig sak har de gjort. Jag har skickat över, ja, det har jag berättat kanske det här, men jag har skickat det är den enda vettiga saken de har gjort. Ja, visst alltså. Det vettigaste de har gjort, det var någon person som var anmäld för ekobrott då, sådär, i ett bolag. Det var ett målvaktsbolag gjorde de av det där. Och, ja, fanns ingen bokföring. De anmälde någon konkursförvaltare. Det här fanns ingen bokföring för det här bolaget. Ekobrottsmyndigheten, och Ekobrottsmyndigheten la ner utredning i brist på bevisning. Det fanns ingen bokföring. Den här konkursförvaltaren, han var ju liksom lite lätt upprörd över det. Och han tyckte att det där var ju konstigt. Liksom. Det får man inte göra. Ju. Fattar ni väl? Liksom. Så där, så. Ja. Och då han pratade med då överförvaltarmyndigheten då i sammanhanget. Och De var ännu mer upprörda och krävde då att Ekobrottsmyndigheten faktiskt skulle agera. Men jag ville, och jag var i det här då, sådär, i det här skalbolaget då, som hade en skuld till mig då. Som, ja, det där var lite speciellt. Och ja, hur som helst, jag begärde ut beslutet då, det fick jag inte. Nej, då fick jag överklaga det då. Och det skulle då gå till kammarrätten då, men... ja, så säger det ställdes till Ekobrottsmyndigheten. Men då hade Ekobrottsmyndigheten flyttat just vid det tillfället och ändrat, ja, så säger sidfoten då på det här. Då skulle jag skicka det till Molom då. Ja, och det är landet mellan fantasi och verklighet då. Mm. Och då kan man ju säga så här, det var nästan som man tänkte så här, vad fan, är inte det här lite väl dumt alltså? Det är, och kan man ju säga, man kan ju säga att den där konkursförvaltarligan som hade fått sina anmälningar nedlagda, de tyckte det var anmärkningsvärt kan vi säga. Så, och då var det någon form av krismöte där i något sammanhang. Va? Så det var många som tyckte det här var jävligt underligt. Och då kan man ju någonstans, i ljuset av det kan man ju nästan säga så här att
dels då den här Monica Rodrigo som är där nu har, och som har öppet varnat för att personal kan tvingas avgå om de har så dåligt med pengar på grund av de här datakonsulterna som de har haft och de här fina, det som ja, det är så mycket kärlek som krävs för att hålla igång de här systemen, och det kan man ju liksom jag lite tycka är lite underligt sådär, och jag tycker nog någonstans att man ska inte glömma det här, alltså att det kan ju vara så att hon har planerat det här. Hon kan ju faktiskt ingå i en längre planering i det här. Om det handlar om det svenska rättssystemet så ska man nog inte utesluta att med hänsyn taget till att Swedbank härvan till exempel med SEB inblandade de här. Det är ju liksom inte ekobrottsmyndigheten som har varit drivande i de sammanhangen. Men det borde ha varit det. Det borde ju kanske möjligen ha varit på det viset. Eller man kan ju förvänta sig... Det är väl det de existerar för att göra sånt. Ja, just det, precis. Ja. Alltså. Och varför amerikanska skattemyndigheten och Security Exchange kommer inte liksom dra det här istället. Det är ju lite sådär. Och det kanske är en sån sak som gör... Eller för att de är fyllda med kärlek. Ja, men jag vet inte faktiskt. Det är lite sådär... Ja, jag vet inte. Någonstans känns det som att det verkar lite splittrat inom myndighetssverige. Ja. Är det inte så? Och man kan säga att alltså, när en sån myndighet då, som uppenbart är vad den är, får en ny chef och den här chefen liksom blir inte alls omtyckt någonstans. Ja, men då kan man ju misstänka att hon gör någonting som de inte uppskattar det då, va? Ja, nej, men vi får nog utgå ifrån att det här kommer att bli som det ska. Ja, helt ja, ja. Och det är lite för uppenbart. Återigen, det är lite som Kent Werner. Alltså. Mm. Och frågan är hur lång tid det här har varit i säck innan det kom i påse. Och det är väl en god stund skulle man kunna misstänka. Det är många gånger, många små grejer så här liksom. En för en så är de inte så mycket. Nej, då är det inte så mycket. Men när du plockar ihop dem över en längre tid. När man vidgar perspektivet till det här, då blir det någonting annat. Fan, det är, då ser man det alltså sådär. Och då kan man väl säga så här, det är mycket snack om det här brott mot Nürnbergkonventionerna nu så här. Men om vi, och det är det här med vaxet då till exempel då. Mm. Och det är ju som det är. Och det fanns då en åklagare som heter Jackson i de här Nürnbergrättegångarna. Och han tillsammans med fem domare då författade en skrivelse om att det här var nog ingen sådär jävla lyckad tillställning helt enkelt. Det är så att bänkarna ser ut som partsinlager helt enkelt i sin besättning. Mm. Det är parter som sitter där och dömer. Det är kanske inte så jävla lyckat helt enkelt. Mm. Och det blev ju mycket märkliga påföljder utdömda också. Man fick då 4 års fängelse då för anstiftan till världskrig med 60 miljoner döda. Det är helt jävla otroligt. Herman Schmidt då inblandad i då, även i BIS då naturligtvis i det här. Och det här sen, vissa intressen som inte en del behövde ju inte ens dyka upp då. Nej. Då kan man väl säga så här att de som inte behövde dyka upp, de hade ju i alla fall med det här med ställ. De dök ju inte upp. Nej. Och behövde inte dyka upp. Det gjorde de inte. Nej. De var visserligen det här med Bosch och Washington-förhandlingar och där höll ju på långt in på 50-talet. Ja. En bit in på 50-talet i alla fall. Ja, och, alltså jag trodde på i 11 år och sånt där. Så. Ja, något sånt där. Och, men då kan man väl säga så här då. Hur egentligen legitima är de här Nürnbergkonventionerna om rättegångarna är helt riggade och riggade bänkar, alltså riggad sammansättning av personalen. Mm. Hur mycket... Och man sa ju, vi måste ju dra ett streck över här, vi måste ju gå vidare. Ah, sa man ju. Och sen fick vi kalla kriget. Ja. Och folk på Amerikas utrikesdepartement sa att det där räddade Wallenberg mer än deras förbättrade affärsmoral. Ja. Men du hade ju en bra kommentar här någonstans. Va? Hade det? Var inte det här? Det var någon som skrev den här, vi kan ju göra om det fast på riktigt den här gången. Ja just det, det var ju någon som sa ja. Det var ju faktiskt lite fint. Var det inte den? Nej, det var inte det. Men ungefär så i alla fall. Liksom. Det som du brukar säga, det är fan lite trevligt att läsa kommentarer. Ja. Jämför med några år sedan. Fy fan. Här har vi den. Och många vill ha nya Nürnbergrättegångar på grund av det som händer i världen med pandemin. Kanske bör vi ha det. Fast på riktigt denna gång. Mm. Exakt. Exakt så. Exakt så är det. Mm. Och det är jätteroligt för oss att läsa. Alltså ni fattar inte hur roligt det är. Ja. För lite grann är det så här också att det är ju lite av en
har så att säga pedagogisk utmaning att inte sitta och läsa innehållsförteckningar och istället skapa så att säga morötter, eller vad man ska, intellektuella morötter, vad fan. Ja, och många är ju inne på det här, vill ha det direkt och vill ha, ja, slippa tänka och så vidare. Jag är gärna sån, alltså jag är låt som fan. Ja, men det är vi alla i någon mån sådär. Ja, men det är ju liksom inte det som kommer utveckla den här befolkningen, utan det är bara att konstatera det. Att det, och därför sitter vi liksom, och då kan man ju säga så här, och vi har ju inte sagt då liksom och tjafsat om hittills då att Nürnberg-rättegångarna är då riggade. Eller var riggade från början, även om liksom implicit så ligger ju det med, det är ju som helt självklart att det är så, men och det har ju till och med den här Jackson och så vidare, det finns den här, en bok som heter Djävulens kemister till exempel, och det finns ett antal böcker och som, alltså det går ju att läsa mellan raderna i det här att jag, och inte bara som i Wikipedia och den svenska rättsrötan och, eller de här rättshaveriaffärerna. Jo, det var ju också så roligt. Var man rättshaverist? Ja, för fan. Det där var jävligt bra alltså. Det var jävligt bra. Ja, en av de här affärerna. Dumma en för kverulansparanoia. Kverulansparanoia, ja. Och det var ett begrepp som de stiftade också. Det har ni aldrig hört. Och det hade jag heller hört igår. Jag garvade ju ihjäl mig. Jag får trilla upp pallen det alltså. Kverulansparanoia. Och det var speciellt då vikt för rättshaverister. Ja. Ja, nej, men det var en jävla trevlig läsning på Wikipedia igår. Det var på goa skratten alltså. Ja, det var helt otroligt alltså. Kverulansparanoia. Ja, det är alltså, dagens ord. Det är medicinsk diagnos, eller psykologisk diagnos. Slutet på 1800-talet ett gäng framåt. I Sverige alltså. Men, och det avslutas också med att nu på senare tid så har det tydligen framförts förslag på att det här jävla begreppet ska tas i bruk igen liksom. Nu ska det bli kverulansparanoia på folkkritik. Ja, ni hör ju. Alltså, det är viktigt att liksom gräva lite om de där prylarna. Det är fan roligt alltså. Ja, fan. Man gärar ju ihjäl sig alltså. Jävla idioter alltså. De måste tro en massa saker. Okej, men den här gamla NSA-direktören, han tycker... Ja, det är Haydn och... Precis. Sura druvor för investormarionetter tyckte vi då. Och Ingvar Åkesson tyckte ju inte alls om mig. Han som var generaldirektör för FRA. Och han skrev ihop... Han känner Haydn. Ja, det gör han också, fast det var Keith Alexander som kom efter den här Haydn då, som var Ingvars bästa vän. De var bästa. Det var ju då de här Swedish Kings och Cyberwar och här kom upp. Alltså, så. Ja, och då i alla fall den här vi ska inte ta in det där med Assange och Snowden och allt det här. Nej. Vi stannar där så länge. Men det är sura druvor för dem då, i alla fall med de här investorer. Jag kan säga så här. Åkesson, han hotade, och jag ägnade mot något som hette kopimism på den tiden. Ja, det vill säga människans rätt att kopiera på internet. Ja. Och det där var inte populärt alltså. Jag tycker det är coolt. Kan också ta läsa lite om det. Det är lite roligt. Det är en religion alltså, godkänd religion. Så jag hävdade min religiösa rätt, va. Jag var troende på den tiden då. Och det var inte något populärt kan man säga. Så det tyckte de ut skitroligt helt enkelt. Alltså. Och jag var varken torr eller spyd. Jag var bara artig och snäll. Nej, det var inte alls det. Ja, och jag tyckte ju liksom att just det här med att hota med upphovsrättsjuridik då, som han höll på med. Jag ifrågasatte ju lite om det verkligen var... Liksom, stod det i arbetsbeskrivningen för en generaldirektör? Alltså, jag var lite osäker på det. Så jag kände ju lite sådana myndighetschefer och så ändå. Några stycken sådär. Alltså, sådana där prylar. Alltså. Och jag kan inte föreställa mig att det var liksom en sån deluppgift. Men det kan ju vara sådär, jag vet inte. Fast, så. Han kanske hade specialuppgift. Ja, jag har ingen aning. Alltså, sådär, faktiskt. Han ville inte svåra andra. Nej. Det var innan, det var ju före Facebook och alla de här grejerna. Det var ju före min tur att hålla Man hade Aftonbladet, en blogg man hade sån här krig med. Och den tiden var ju sån här, då var det ju riktiga politiker som var tvungna att ha med också. Och det var ju lite skojigt sådär. Ja, för dig ja. Det tyckte de. Det hade varit skoj för mig om jag varit med, men jag var inte så intresserad. Jag stängde ju den här LO-bloggen då, som Ingmar L. Göransson hade. Så stängde jag Sosarnas varblogg också 2006. Och det är möjligt faktiskt att några intressen utomlands noterade det. Det var någon som... Ja, men det skulle kunna vara så faktiskt. Någon skulle kunna ha sett det. Faktiskt, det var ändå det statsbärande partiet också. Mm, mm, mm. Ja.
Absolut. Faktiskt, och jag höll på att orera där om IG Farben och på deras valblogg liksom. Hur fan det här kom som med Malmöavtalen. Ja. Och det där är ju fantastiskt det där, att man avtalar malmkvoter från svensk sida då på, alltså malm som man inte hade resurser att få fram, va? Mm. Men så hade man ju en jävla tur där med LKAB då, va? Och Kryger historien där. Ja. Det var ju faktiskt och, så, och de här, och de här, den här jävla guldet då från Frankrike då, va? Så, så där, det var ju jävligt bra alltså. Ja, det är ju praktiskt med en guldgruva. Mm, Ja, det är bra. Ja, det är bra. Det är lättare med guldet, och det är därför vart den här utredningen också. Det här var inte, det här är ju inte precis okänt, för det finns ju det här i statsoffentliga utredningen 1909:20, det här med tandguldet i riksbanksvalvet liksom. Och det var ju, måste man ändå anse, någon form av storskalighet, och den som har så att säga rätten att skapa sådana här guldtacker har förmodligen den typen av verksamhet igång redan, så skulle man kunna säga. Det var inte på snedden liksom det kom nej, in. Det var inte en pantbank som hade då liksom ett par säckar löst eller guldtänder. Hitta bakom en dörr. Nej. Och för att koppla vidare på det här svenska byråkratiska systemet och hanteringssättet av olika problem då. Ja, nu är det annat än guld som levereras hit. Ja, precis. Mm. Eller hur? Ja, det var en stängd terminal och egen hangar för mottagandet av de här flyktingarna. Ja, evakuerande från Afghanistan då alltså. Ja. Ja, jag menar det är flyktingar nu alltså. Mm. Ja, jo, visst. Ja, jo, för det är Migrantverket och Migrationsverket och allting där liksom. En jävla insats. Ja. Över 500 pers hade de tagit emot så linde tror jag det var. Mm. Ja. Jo, nej, det är en riktig myndighetsinsats det där. Ja. Mm. Ja, precis. Ja, det verkar precis som någon vill ha koll på då. Första kingarna. Ja. Någon vill det i alla fall. Precis. Vem det blir, det kanske vi... Vi får se. I Ansgars anda tar vi då tag i den här frågan om vikingatidens stora äventyrare. Mm. Och vikingatidens stora äventyrare då. Kunskapskanalen går på tv med andra ord. Och, handlar om ett gran som heter Gudre tydligen då, som har korsat Atlanten 8 gånger tydligen på under vikingatiden. Och grejen är att det är som jag sa i natten, jag satt och tjatade, så alltså jag läst ganska mycket om vikingatider och sånt där och gudasagor, så jag är alltid varit lite intresserad så där utav det. Och jag har min själ aldrig talat om den här damen överhuvudtaget. Nej. Och jag har inte läst allt, så är det, jag är inte professor där på något sätt och så, men jag har ändå läst mycket, det har alltid varit ett intresse sedan man var liten. Och jag har aldrig hört talas om henne. Men Leif Eriksson, du har ju rätt mycket gamla runor och skit på kroppen. Det är mindre än man tror faktiskt. Men jag har gjort jävligt många vandrar. Det har jag gjort. Men själv har jag inte det. Jag ger mig. Ja. Men det där är konstigt. Men det kan ju vara så att själva den här frågan om vikingatiden och den här, kan ju vara så att kanske framförallt den här tiden runt 500-600. Ja, eller 2-3 och kanske... Ja, till och med det. Och så framåt. Någonstans för Kristi födelse. Och till och med ännu äldre också. Alltså, ja, jo. Ja, för all alltså, del. Alltså, man kan ju säga... Det finns nog inte många regioner i världen där fornhistorien är så dåligt beskriven som de... Vad kan det bero på? Ja, det är ju Wallenbergs fel. Det var inte helt utan... verklighetsgrund faktiskt den här kommentaren, va? Men ja, det är udda det där, va? Och med historielöst folk, de kan du fösa lite hur som helst. Ja, men så är det. Ja, och snart är det den 11 september och därför så försvaret stärker upp på Gotland efter rysk aktivitet. Ja, det där med att rysk aktivitet är orsaken, det är ju inte ens någon svensk intresserad av att höra fler gånger. Alltså. Jag tror inte det längre, va? Nej. Det kan inte finnas. Inte, nej. För fan. Det går så jävla bort alltså. Ja, Försvarsmakten har just gjort en beredskapsanpassning på grund av aktivitet i närområdet, vilket innebär att Gotland har tillförts förband och utökad övervakning från både armén och marinen. Dessutom pågår en utökad sjöövervakning i sydöstra Östersjön, säger Thomas Engshammar, kommunikationschef på Gotlands regemente, till tidningen. Jaha, och någon har sagt siffror på hur stora
extra militära resurser som mobiliseras. Det är inget militären går ut med. Det kan man ju säga, det är nog rätt så vanligt bland militär verksamhet överhuvudtaget att man inte redovisar det precis allt. Det borde vara det. Var det, ja, liksom. Det här med överraskningsmomentet, det är trots allt en rätt så viktig pryl som man nu har frångått. För nu har man ju då, så att säga, man har ju mera Pride-tåg och MeToo och sådana här grejer som, så att säga, militära portal paragrafer helt enkelt, det är ju sånt som försvaret. Och det rapporterar de gärna med deltagarantal. Men ja, det här är ju lite sådär inte kanske helt tillförlitligt i omvärldens ögon, och man, så att säga, ur ett omvärldsperspektiv kan man ju tänka sig så här, att vill man ens ha en granne som har en reguljär militär verksamhet som har då politiska tendenser som Pride och MeToo inkorporerade i verksamheten. Alltså det verkar det helt seriöst. Det blir liksom lite flavor of the month där. Alltså, det blir lite svårt att smaka. Det blir lite svårt att ta dem på allvar. Mm. Det är bara så. Ja, jag menar, en reguljär militär verksamhet i främsta syftet är ju på något vis alltid att möta väpnade angrepp då i det här. Och sen så finns det ju naturligtvis andra typer av angrepp som måste då mötas också i, som kommer i samband med det här då. Det är ju liksom själva portalparagrafen i verksamheten, verksamhetsbeskrivningen så där. Det är ju liksom och helst så mycket då, som att har man så mycket så verksamhet så att man inte behöver bli angripen. Exakt, det är ju liksom det där. Och då kan man säga att om man nu håller på och vinglar hit och dit i det här populist träsket liksom, så här. Ja, då kan man ju säga, då känns man ju kanske inte riktigt, man kan ju säga så här, det är ju rätt långt borta att man då skulle kunna tänka sig att se en amerikansk överbefälhavare eller Sergej Shoigu, en ryske då, eller någon kinesisk, eller en taliban. Ja, precis. Alltså, de har ju liksom det, de har ju det lite gemensamt i det sammanhanget alltså. Och jag tror inte man ska, så att säga, ringakta dem allt för mycket i att de gör det ställningstagandet. Jag tror det finns vissa poänger som man inte ens behöver tänka särskilt länge för att inse i alla fall. Men för att få det här lite bättre då, så tar vi lite mer svensk-rysk hets då. Så Säpo har kommit fram till att var tredje rysk diplomat spionerar. För kan vi börja i den ändan då, så att diplomatverksamheten är ju då vad den är i de här sammanhangen. Ja. Och det handlar ju om informationsinhämtning till en icke-ringa del. Jag får lov att säga att jag erkänner att jag tyckte att det var liksom väldigt lågt antal. Ja. Jag hade tänkt mig minst varannan. Ja, ja, men lite så kan man säga. Men det är väl kanske inte det liksom själva grundläggande frågan i den här, så att säga, delningen eller den här historien då från GP, utan där är vi tillbaka där började då faktiskt, och det är ju närmast helt jävlar otroligt fiffigt ordnat helt enkelt. Och man tar de gamla brittiska ostindiska kompanierna och till exempel det som varit Black Chamber då, det grundades av någon som heter Marlborough Churchill då, som var kusin då till den här trinde killen Winston och så vidare så där. Och det här, ja, de kände inte varandra. Nej. Det står fan att de inte gör. Jag skulle visa. Ja, nej. Och det här är ju som Conny sa tidigare här, det här är ju liksom, det var ju privata instanser det här. Det var ju liksom ingenting annat. Och det här privata intresset och privata instanser, det är liksom inte sådär jätteavancerat det här med att verka, varför skulle då säkerhetstjänsterna ha sånt, vara under sånt inflytande av Investor? Det är ju, men så säger här, de här fanns inte utan Investor, så kan vi säga. Mm. Tar Investor bort telefonerna från underrättelse, då är det färdighaft liksom. Då försvinner både de och UD. Och betalar inte de licensavgifter för programvaror och såna här grejer för att finnas i det här nätet, då får de inga uppgifter. Alltså det finns inte ens en... Och hur kommer det sig ens liksom att enskilda vinstmaximeringsintresset tillåts sätta sig i en sån utpressningssituation mot samhället? Mm. Vad är det för någonting? Hur kommer det sig? Och så kommer alla de här smarta människorna nu och skrika kommunism, det är vi är kommunister nu. Ja, liksom. Jag har varit allt snart, så fine. Ja, men så, jag har faktiskt fått en släng av sleven en gång också. Vill jag minnas. Ja, jag kan tänka. Kan komma ihåg fel. Ja. Vem vet? Ja.
Tekniskt fel däremot är det inte bara sådana här fel. En penningpungspark. Ja, på nämnda LKAB då. Mm. Ja, Lussavaara Kiirunavaara aktiebolag. Alltså. Och det har en historia det också i de här sammanhangen. Och ja, det är klart, ja, det är klart att det ligger i tiden nu. Mm. Där sitter malmen alltså, i det där. Malmen som gick till kullagren som också gick vidare. Ja, och kanoner och allt. Mm. Ja. Mm. Visst, en del malm har byggts hus av också, men en annan kanon har det blivit genom tiderna. Ja, och det är inte så jävla kanon som svensken går runt och säger. Nej, precis. När det gäller då Ekobrottsmyndigheten och det här enorma arbetet de har gjort för utvecklingen av det svenska samhället, så kan man ju säga så här då, att nu får ett företag som heter Mr. Green böta 32 miljoner brister i arbetet mot penningtvätt och spelansvar. Ja, Spelinspektionen utfärdar en varning och meddelar sanktionsavgift på 31,5 miljoner spänn till Mr. Green. Spelbolaget anses bland annat ha brustit i arbetet mot penningtvätt och spelansvar. Och vad ska man säga? Penningtvätt, det är ingen ekobrottsinblandning här alltså. Men det är som sagt, jag tror inte verksamheten på Ekobrottsmyndigheten just nu syftar till det man normalt sett kanske förväntar sig av den typen av myndighet. Jag tror att det här ligger lite för fäfot. Det, så att säga, så det är del, annars ja, förväntade arbetet, tror jag man kan säga. Mm. Lite grann sådär, för att vara lite gammaldags i uttrycket då. Mm. Och det är ju naturligtvis väldigt fint då att man klarar ut för folk i allmänhet, och att till och med ett bolag som heter Mr. Green, som för min del faktiskt var rätt så okänt, ägnar sig åt penningtvätt så här. Då kan man ju undra, då finns det kanske andra spelbolag som också ägnar sig åt... Du är så misstänksam. Ja, men man vet ju aldrig. Liksom. Nej, alltså det, visst, man, det ska man våga. Jo, men har man blivit uppmanad av myndigheten att skicka några handlingar till Molom, då kan man säga så här, då känns man ju... Blir man inte misstänksam då? Så... Nej, men då känns det som att man är i farans riktning, ligger för att bli liksom... Ja, vad du sa? Vad heter det nu igen? Ja... Kverulansparanoia. Just det, kverulansparanoia. Då känns det som man är bedömd som att man har kverulansparanoia då, men när man börjar gnälla över att man ska skicka överklagande till myndigheten till Molom liksom. Mm. Det kan man ju lätt, eller jag tror jag har kverulansparanoia faktiskt. Och enda anledningen till att jag inte fått reda på det är för att de inte använder begreppet egentligen. Nej. In med det. Ja, in med det jag begreppet. Vill ha tillbaka, jag vill ha tillbaka min kverulansparanoia. Jag vill få ett nytt begrepp klistrat på mig. Jag vill bli vad är det, paranoiker då? Kverulansparanoiker. Paranoiker tror jag heter då. Kverulansparanoians härförare, det kan vi bli. Det kan vi bli, ja precis. Det kan vi bli. Jaha. Minst 15 döda efter kraftiga skyfall i Venezuela. Som man sår får man skörda med tiden naturligtvis. Och det handlar ju då naturligtvis om att molnsådd naturligtvis i de här sammanhangen. Och ja, vad är det i Venezuela som är så märkvärdigt, Montro? Ja, det kan vara bra en liten utgångspunkt för att smuggla narkotika vidare. Det kan vara en bra grej i största allmänhet att ha koll på. Det ligger där det ligger. Det finns Ericsson där, det finns Nynäs Petroleum där, det finns ABB där, det finns Atlas Copco där och så vidare. Det finns allting som finns. De gamla, vanliga och några till. Ja, precis. Finns det. Mm. Och de har gjort det länge. Mm. Men i grannlandet Colombia, där etablerar sig Ericsson i slutet på 1800-talet. Ja, ja. Det är fan över 120 år sedan. 91 va? Ja, kanske 91. Ja, jag för mig att det är det. Och Colombia är ju känt för vad det är liksom. Och, ja, men eller hur? Ja, det har ju haft en underbar demokratiutveckling de senaste 100 åren. Mm. Och helt plötsligt börjar de torska. Ja, det har lärt ut. Det verkar liksom som att amerikanska justitiedepartementet drog en jackpot där. Det kan faktiskt bli lite kokaintorsk brist här i landet. Så. Och kanske heroin också för den delen. Kanske det. Vem vet hur det är tänkt. Ja, Kamala Harris flyg försenades av misstänkt Havana-incident. Pandemiskt nog, den här sjukan börjar grassera. Ja, helt enkelt. Så. Och det är väl det här med Kamala, så får vi nog faktiskt anta att ingenting hon har gjort någonting bättre för de som har röstat på henne i alla fall. Så kan vi säga. Så kan man absolut nog säga. Och det i sig... Och det är konstigt nog Biden också. Ja, och det i sig säger ju rätt mycket, kan man samtidigt säga då.
Ja, så hon verkar göra vad hon ska hon också. Vi uttrycker oss med fördel lite kryptiskt i de här sammanhangen. Mm. Och ja, inga klara svar brukar man kunna säga. Nej, det blir inte det då. Men en annan som i sammanhanget inga klara svar uttrycker sig, det är då Joe Biden, den här rapporten om virusets ursprung då i Biden-rapporten. Det här är ju för jävla oj. Det här är speciellt. Tidningens källa säger att personer inom amerikanska underrättelsetjänsten inte lyckas nå konsensus om virusets ursprung. Trots att de analyserat all tillgänglig information. Då skulle man nästan kunna säga så här att några vill uppenbarligen säga då att det är som det är skrivet i den här informationen, va? Ja, det finns ju bara två alternativ. Ja, och några vill att det ska, om de har tolkat all tillgänglig information, och man kan väl säga så här, de har nog tillgång till datorer de också. Det tror jag. Så kan man säga. Mm. Ja, och då kan de så att säga mäta ut det här på saklig grund och den här bedömningen. Mm. Då får ändå tycks det vara så att det finns olika, minst två i alla fall då. De kanske har, vad var det han polisen sa i den sista? De hade lojaliteten någon annanstans, men de var ändå inte korrumperade. Just precis, ja. Det är liksom, va? Ja. Ja, nej, men nu är det vad det är. Och det är bara frågan om tid. Det där kommer komma när smällen biter exakt så som den ska bita. När man når de opinionsbildningsmässiga effekter som eftersöks. Det är liksom, det är bara, ja, då tar det alltså. Mm. Och ja, det är ju naturligtvis sett ur perspektivet av vad som händer i övrigt då naturligtvis. Mm. Jaha, NATO kollapsar i Afghanistan, satsar på genusteori och vaccintvång, skriver man i norska medier. Nu blir det bra för NATO. Och det är ju en sån här grej som att det tycker naturligtvis folk i toppen. Klart. Och det är ju inte bara i Sverige då som man ägnar sig åt lite konstiga vidlyftigheter, politiska vidlyftigheter inom de reguljära förbanden då. Det är viktigt det här med så att säga värdegrund då sådär. Och det här med självrannsakan, det är inte lika viktigt i de sammanhangen innan, för de har inte kommit så långt liksom. Det betyder egentligen att alla ska tycka lika. Det är vad det står egentligen då. Och det kanske och inte, absolut inte ifrån. Och ingen ska tänka själv. Och ändå så är alla medvetna om att om det bär av ordentligt sådär, så du kommer inte duga och säga att jag lyder bara order. Alltså det är liksom inget fribrev. Så. Och det kanske man ska tänka på. Aldrig varit, kommer aldrig att bli. Nej. Det ska aldrig vara. Nej, precis. Exakt. Ja, och så har vi då början på slutet, höll jag på att säga. Men ja, början på slutet, och Donald Trump Jr. har gjort en liten bild då som står The End på, och där kan man väl tänka sig att det finns vissa associationer man kan göra till någon, ja, kanske en, ja, vad ska man säga, föreställande president eller vad man kallar för. Absolut. Och sen kanske det är ett visst typsnitt med bokstäverna, ja, visst, alltså, som för tankarna i vissa riktningar helt enkelt. Ja. Så kan man väl säga. Ja. Och där finns det medier inblandade också. Ja, kanske. Du. Det är röda getingar och ja, men sånt där. Bin ska man väl säga också. Geting och wasp. Och på tal om getingar och bin då, så skrattar vi glatt när vi såg att McDonald's i Storbritannien har slut på milkshake och drycker på flaska. Och det i sin tur beror på att det finns för lite chaufförer, påstår man nu så här. Och jag vet inte hur långt man ska behöva driva de här dumheterna innan folk faktiskt... Nej, det är inte lätt att svara på. Nej, men det är ju inte det. Nej, det är ovanligt. Utan det, en får bara observera och se. Liksom, ha så långt var det tvunget. Ja. Men, ja. Mm. Ja, men om dumheten är oändlig så... Ja, men sådär. Mm. Men det betyder inte att den kan drivas i oändlighet. För någonstans vänder det liksom. Det finns ändå en tröskel tillräckligt många, förstår tillräckligt mycket. Så. Det gör det. Mm. Så. Ja. Jaha, och man är sur då från olika håll på att man inte plockar bort kvinnorna ifrån Afghanistan. Det är de som får lida mest. Ja, man kan väl tänka sig att underrättelsetjänsttillgångarna är av större betydelse för klimatet på hemmaplan. För klimatet, ja, absolut. Opinionsbildningsklimatet på hemmaplan blir tämligen mycket menligt påverkat av om de här stackars tolkarna börjar snacka
vecka. Och det är ju en mardröm alltså. När det finns kanske några tiotusentals sådana här tolkar som har funnits där i 20 år. De lär ha en och annan story att berätta. Det finns några historier därifrån. Ja. Det är helt säkert. Ja. Det kommer att skrivas böcker om det i framtiden. Så är det. Det är och ja, Joe Biden gör ju vad han gör och det går inte att missa längre. Och han gör svarar, det bra. Ja, det gör det honom. Han svarar inte på frågor längre heller utan han bara säger dumma saker och sen så går han därifrån. Och det kan ju inte, liksom inte glädja ens den mest tappre Biden-supporten. Nej. Det kan det bara inte göra. Men det glädjer oss. Ja, men var det inte du som tyckte han skulle ha den sista Oscarn? Jo, just det. Jag håller med. Alltså, han kan gott få ett pris för det. Ja, sista Oscarn. Innan de lägger ner Hollywood. Ja, just det. Precis. Och som sagt, den här biometriska teknologin har man då lagt fingrarna på. Banorna, ja. Och ja. Men det var inte bara det. Vadå? Ja, men de har ju lagt fingrarna på 200 flygplan. Ja, men det var ju inte... 600 000 vågor. Nej, men visst, ja, men det... Men det är inte det som är vanligt. Nej, det är inte det som är vanligt. Men det är ändå lite imponerande. Ja, man kan säga så här, det är ju lite tjurigt så där och om de... Helt plötsligt, de får vara på internet, de får bli inte bannade från några plattformar som vill och hamna i diskussioner med folk. Och de har tillgång till alla register, inklusive de biometriska registren. Ja. Det är fantastiskt lätt för dem att få tag på alla helt plötsligt. Vilket då reser frågan, då ska de verkligen underrättelsetjänsterna ha tillgång till den här typen av register överhuvudtaget? Det är väl en bra fråga. Det men alltså, sedan, det reser ju då frågan, om de inte har det, hur fan fungerar de då? Ja. Det blir ju så. Ja. Ja. Vad är syftet med dem? Det är väl det handlar om till slut. Ja, jag tror vi nämnt det någon gång. Ja, för mig det. Ja, faktiskt. Men ja, hur som helst, det blir jävla intressant det här med talibanerna alltså. Ja, ja. Och det blir trots allt så med den här gränshistorien mot Mexiko för amerikanskt vidkommande att nu har faktiskt den amerikanska högsta domstolen beslutat sig för att det blir som Donald Trump sa att det skulle bli. Alltså det här, det är inte rimligt att hålla på som man gör. De som ska söka asyl kvarstannar på utsidan tills dess att de har fått asyl. Alltså. De kommer inte in där och sen får de driva runt där i resten av livet utan att det gör någonting. Det är... Som sagt, vad, det vänder saker i inflationspunkter, så är det. Så är det. Ja. Och det verkar väl bra om högsta domstolen har blivit så resonabel. Tycker jag. Det var ju inte helt enig naturligtvis, men 6-3 i alla fall. Ja, skyddsta siffror. Så det är ju liksom, det är vad det är. Det är inte ens nära som man säger. Och El Salvador inför då bitcoin och ja, vad ska man säga? El Salvador har alltid varit ett väldigt stadigt land rent regeringsmässigt sett. Det är många som köper statsobligationer. Ja. De är hårdvaluta på obligationsmarknaden. Så är det naturligtvis. Alltså. Ja. Så det där med bitcoin-bankomater, det, men det är ju som det är. Bitcoin-bankomater. Alltså. Ja, det heter ju bankomat på engelska. Ja, visst. Ja. Eller kryptobankomater kanske man ska säga, för de håller inte bara bitcoin. Det är så. Ja, det där verkar ju liksom fantastiskt. Ja. Jaha, och det är inte alls kopplat till telekominfrastruktur. Nej. Nej, och är det så har de ändå en egen. Ja, som inte heller Huawei har byggt. Men egen är det. Ja, men Kamala Harris tycker att Vietnam ska sätta tryck på Peking. Ja, och vad ska vi säga? Ja, Kina tycker ju naturligtvis då att Washington försöker skapa splittring i den kinesiska delen av världen. Och det får man väl kanske tänka sig. Men de återigen alltså... De har ju lite där nere också i kinesiska sjön. Ja, men där, i de här frågorna ska man alltså tänka på nu att det handlar ju inte om länder alltså. Nej, i det här. Det handlar om den djupa staten. Mm. Och det är det återkommande. Och som sagt, det är ju många i det här landet som inte tycker att de här strukturerna existerar ens. Och som tycker att det vi pratar om är helt galet. Och det får de tycka. Ja. De får tro på vad de vill. Ja, det är inte det, helt enkelt. Men det börjar trots allt bli lite löjligt. De pratar om samma saker hela tiden, de också, fast på sin kant. En rolig detalj i det här bröd- och skådespelsindustrin så här med då
den blöder ju naturligtvis där. Och Söders bröder, de glöder, och Hammarbys medlemmar vill köpa ut Zlatan. Och det där är lite speciellt alltså. Och möjligtvis skulle ju faktiskt Zlatan kunna fylla någon form av föregångsmannaroll. Det hade han kunnat göra. Om han hade hållit sig till Rosengård till exempel. Mm. Och försöka lyfta den verksamheten och så att säga promota bildning och lite mindre gangsterism. Mm. Eller banditism. Materialism. Ja, det blir lite samma. Mm. Ja, vad är det kvar att prata om i det här? Ja, en sak som Ekobrottsmyndigheten har gjort bra också, det är att man har lagt ner utredningen mot den person som under namnet Ibra Kadabra, på tal om Zlatan alltså, Ibra, har använt sociala medier för att håsa flera småbolag på sina smålistor alltså. Och det finns inte längre anledning att fullfölja förundersökningen, står det i EBM:s beslut. Och man ska kunna tolka det på två sätt. Ett av sätten har att göra med den här nya chefen på EBM, och det har att göra med EBM:s fortsatta verksamhet och vad de har hållit på med i olika sammanhang. Det kan man säga så här. Det är kanske inte så mycket kvar av EBM egentligen, så kan man faktiskt dra det också. Ja, alltså man kan väl säga att egentligen hade de inte, de behövs ju inte för ett ordentligt samhällsfunktion. Nej. De behövs bara om du vill korrumpera och förvilla och förleda och vilse. Det är det enda. Mm. Annars behövs de inte ens. Mm. De fyller ingen funktion. Absolut. Ja, med det, kära vänner, så har vi gått varvet runt, kommit tillbaka där vi började. Ja. Och det händer mycket, och ni ska ha stort tack för gåvor på Swish och Patreon, gåvor, att ni följer den här kanalen, att ni får den att växa och gör det här så vitt spritt. Det tror jag inte heter. Vitt spritt. Men det heter faktiskt vitt spritt. Nej. Ja, det, jo. Jaha, i alla fall. Någonting då, så här, det ska ni också ha tack för att ni orkar med oss. Ja. Det kan ju ibland vara lite påfrestande. Det har vi hört. Håll brukar vi få höra det oftare. Ja. Faktiskt. Ja. Då kan det bli lite mycket kanske. Och då får ni sitta där. Och jag går och lägger mig nu. Då får ni sitta där och prata om båtar. Ja. Tack för att ni följer kanalen i alla fall, och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Tack för att ni hänger på telegramtjänsten, och vi återkommer ju så det räcker och blir den närmsta tiden. Det blir några veckor här nu som vi kommer synas en hel del. Ni kommer nog kunna bli lite trötta på oss. Men vi lovar att vi ska hålla er skrattande en hel del. Det är helt säkert. Oh, faktiskt. Helt jävla säkert är det. Okej, då önskar vi herrskapet en trevlig onsdag kväll. Det gör vi. Trevlig kväll. Hej.